Hej och välkomna. Vi ska ta och räkna med Pythagoras sats idag. Så uppgiften är att beräkna sidan x. Vi har här en triangel och där har vi då sidan som är x. Det vi kan se då är att vi har en 90-graders vinkel och så en rätvinklig triangel har vi. Ena sidan här är 30 cm och den här är 16 cm. Och då är det ju så här att i och med att vi har 90 grader i hörnet här så kan vi använda Pythagoras sats. Och det Pythagoras sats säger, det är ju att om vi har 90 grader så kommer sidan A, en av kateterna, upphöjt till 2, plus sidan B, upphöjt till 2, det är den andra katetern, vara lika med C upphöjt till 2, alltså hypotenusan upphöjt till 2. Så, kvadraten på den plus kvadraten på den är lika med kvadraten plus den. A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Och det är den här formen som jag ska använda. Så då kan jag göra så här att jag i mitt exempel skriver upp A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Och sen gäller det ju då att para ihop mina sidor här med det som står här. Och då kan vi se här att sidan A, det är en av kateterna, alltså den står bredvid den här 90-graders vinkeln. Ja, i vårt exempel här så kan ju det vara 16. Den står bredvid. Så istället för att skriva A så kan jag skriva 16. Sen ska man B upphöjt till 2. Ja, det är ju den andra som står bredvid 90-graders vinkeln. Kan ju vara den här sidan 30 redan. Så du har alltså bytt ut A mot 16, B mot 30. Det är de här två sidorna som står bredvid 90-graders vinkeln. Och det ska vara lika med C upphöjt till 2. Och C är ju då hypotenusan, alltså den sidan som står mitt emot 90-graders vinkeln. Tittar vi, ja, där står ett X. Då skriver vi också ett X. Så det som har hänt här är att vi har fått en ekvation med x upphöjt till 2. Då kan man tycka så här, okej, jag vill ha x på vänster sida om likhetstecken. Så jag kan vända på den här. Så att den ser ut så. Så i och med att det står lika med här så kan jag lika gärna sätta x är lika med det som att 16 upphöjt till 2 plus 30 upphöjt till 2 är lika med. Så det jag har gjort nu alltså då, jag har satt in sidan x istället för c, x upphöjt till 2. Jag har tagit 16 istället för a, 16 upphöjt till 2. Och jag har tagit 30 istället för b, 30 upphöjt till 2. Och det vi får göra då i nästa steg, det är att vi gör så här, vi skriver x upphöjt till 2 är lika med. 16 upphöjt till 2 är 256 plus 30 upphöjt till 2 som är 900. Så 16 gånger 16 är 256. 30 gånger 30 är 900. Nästa steg. Då kan jag lägga ihop de här två så jag får 1156. Så det jag vet nu är att x upphöjt till 2 är 1156. Men min uppgift var ju att räkna ut x, inte x upphöjt till 2. Så den här vill jag bli av med. Och motmedlet till x upphöjt till 2, det är roten ur. Som jag tänker mig, jag tar roten ur. Så blir jag av med x upphöjt till 2. Så då kan jag skriva för x är lika med roten ur 1156. Så genom att jag tar roten ur på den där så behöver jag inte ha kvar upphöjt till 2. Sen är det så här, vi måste skriva dit plus och minus. För om jag tar roten ur det här. Jag kan räkna ut det för enkelhetens skull så att vi ser vad det blir för någonting.
så har jag alltså roten ur 1156. Så är det då 34. Och då visar det sig att om jag tar 34 upphöjt till 2 får jag det här. Tar jag minus 34 upphöjt till 2 får jag också 1150. Men eftersom vi har en triangel så kan vi inte ha minus längd på den här. Så att, då sätter jag en parentes runt där. Så plus minus är för att både plus 34 och minus 34 upphöjt till 2 ger det här svaret. Då ser jag plus minus. Sätter minustecknet inom parentes för att vi kan inte ha en minussida. Men vi har talat om att ja, jag vet att det borde vara plus minus, men minus är inte så viktigt i det här fallet. Och då får jag att x är lika med 34. Så det var gjort. Jag har bytt ut a mot 16, b mot 30. För det är de här två sidorna som sitter ihop med 90-gradsvinkeln. Lika med x upphöjt till 2. För x är då hypotenusan som står mitt emot min vinkel. Jag vänder på det för att få x på vänster sida. Räknar ut vad de här kvadraterna är. 16 upphöjt till 2. 30 upphöjt till 2. Lägger ihop dem. Men jag vill inte ha kvar det upphöjt till 2. Då tar jag roten ur. Plus minus för att det matematiskt sett kan vara både ett plus och ett minus på svaret. Men eftersom vi då har en triangel och den har inte några minussidor så sätter jag minus inom parentes. Slår roten ut på min räknare och då har jag att sidan är 34. Och vi kommer att ta exempel också där vi har en av kateterna som inte är känd. För att se efter hur blir en sån beräkning. Tack och hej!